Lite chock ska den ha. Så pumpar man till en gång. Sen ska det bara vara att trycka på startknappen. Om det finns en röd tråd så fastnar jag för bilar som har någon slags egen identitet. Förra veckan så visade ju Mark upp sin härliga duettambulans. Sitt värsta köp någonsin, en Amazon Sport, och sin härliga racer Anglia. Så har du missat det så kolla på avsnitt 1. Jaha, vad står näst på tur då? Nu ska jag backa ut en Saab. Saab? Som inte är min. Det är mitt ex som äger den. Och hon ärvde den av sin morfar. Nu har vi riktig 70-talsfärg. Ja. Saab V4. Ja, precis. 1975. Hur mycket har ni brukat den här då? Inte alls. Jag tror den var här 12 år eller någonting. Så barnens mor ärvde den här av sin morfar som köpte den ny i Malung. Februari 1976. Då tog de ut den. Han bytte in en ljusblå tvåtaktare som förmodligen var så här fin. Och fick 500 spänn för den av Saab. För den var superute. Och de visste inte riktigt vad de skulle göra av en sån bil. Och dessutom så var han en vanlig knegare. Så för att få råd att köpa en helt ny bil så var han ute och plockade bär. Enligt historien. Så han var jämt ute och plockade bär. Och sen när han skrapade ihop sina pengar, då beställde han en splitter ny Saab. Liksom. Försäljningskvittot finns kvar. Vad kostar en sån här då 1975? Ja, var det 25 000 eller något sånt där. Oj, det är mycket bär där. Mycket bär. Riktigt mycket bär. Men jag gillar ju färgen. Den här är ju så tok ute så den är ju inne igen. Ja, du ska se överdragsklädseln som var ett tillbehör från Saab. Kom för att se. Det här är ju så Abbas Waterloo-turné alltså. Men det är ju så galet. Jäklar vad fräscht han var på insidan. Ja, alltså doften och reglagen, allting är som nytt i den här. Jag tror den har gått 11 000 mil. Men varit liksom ompysslad hela tiden. Och under huven varenda slangklämma är liksom korrekt. Den är smutsig under huven, jag har inte gjort någonting där. Det märks ju att det är ingen som har varit och fipplat med den här. Det är ingen gör det självare som har varit någonstans på den. Det är en enastående bil alltså. Startinstruktionerna sitter kvar på det här solskyddet. Alltså om man tittar på mattan där nere, den är omhändertagen den här bilen. Ja, och den går så jättefint. Det här var ju en ganska bekväm bil, speciellt för sin tid. Hur har han klarat sig från rosten här då? Den klarar sig väldigt bra. Den har blommat upp där den har fått stenskott bara. Så den är ju bättrad här och var. Men annars har jag aldrig haft takräck eller någonting. Den är lika blank här uppe i dropplistan. Det är ju ett otroligt exemplar tycker jag. Jag har en Saab stationsvagn själv. Så jag kommer ju inte ta över den här. Ägaren behöver inte ha den, tycker hon. Så att, då ska vi bara hitta någon vettig nästa ägare till den liksom. Hur den ska säljas den här då eller? Ja, den har precis kommit ut på annons. Bilar i motsvarande skick och ännu bättre. De är precis som i nyskick. Då ligger de på 100 000 ungefär i Sverige nu idag. Och vi har lagt oss på 65 000. Men den här behöver en omlack för att bli helt perfekt. Och det är dyra grejer. Det är dyrt att få en bra omlack idag. Men den skäms ju inte för sig som den är heller. Och det är svårt att hitta en sån här som överhuvudtaget går idag och går att använda för under 20. Så helt plötsligt så har de rusat iväg. Nu har folk fattat att de är liksom, det går inte bara att plocka upp en längre för små pengar. Så de här kommer bara öka och öka nu tror jag. Jag tycker skicket är ganska lagom på den här. Den har sina små blessyrer som man törs använda den, men den är definitivt så blank så att man inte behöver skämmas för den. Liksom. I vilket sammanhang som helst. Jag ska städa ur den under huven så tror jag att den blir lika fin här. Skicket är ju charmerande när det inte är någon som har varit och pulat för mycket. Brorsan hade en sån här ett tag. Jag tror han köpte den för 1500 spänn eller någonting. Jag tror det var samma färg och allting. Sen skulle han ju prompt prova hur långt han kunde hoppa med den. Efter det gick ju bara 3:an och 4:an i. Sen fick han ju lyfta motorn med domkraft och så svetsa tillbaka lite. Så att den satt på rätt ställe igen. Då gick det ju några år till. Så var det ju. Och det var många som gjorde så försvann de ju till slut. Ska vi plocka ut något mer? Ja, absolut. Kör fram du. Ska se vad vi har. Dart 64. Stora sexan. 3,7 liter tror jag den ligger på.
Och raggarna vill ju inte ha dem för de vill ju bara V8. Så då fick den här bli kvar för eftervärlden istället. Och var du hittade den här någonstans då? Den var väldigt nära mig, den fanns i Leksand. Den kom in på en bilträff med en skylt i fönstret om att den var till salu. Jag trodde den skulle vara jättedyr. Så jag brydde mig inte, men när den åkte därifrån så hörde jag att den här går ju riktigt fint. Så det blev avtal om köp. Jag fick inte köpa den direkt. För att säljaren, han sa då att ja, men jag har tagit en besiktningstid på den. Jag vill att den ska vara helt schysst när den säljs. Och jag sa att ja, men till det priset som du säger så tar jag den som den är. Alltså, det är inga snack. Jag kommer att hämta den direkt. Nej, men nu gör vi det på mitt sätt. Så. Jag vill att den ska vara riktigt schysst när jag säljer den till dig. Ja. Så att jag fick gå och vara lite orolig då i en vecka innan jag fick hämta bilen. Då var den nybesiktad. Det var inget fel på den direkt. Den ser ut att klara sig väldigt bra från rost den här. Den är jättefin. Den har lite rost i framskärmarna men annars är den en supersolid bil. Aldrig att byta skärmkanter. Inga svullna kanter i underdelen på dörrarna. Den är jättefin. Den är fin invändigt också. Ska vi kika lite? Jag gillar den här blåfärgen. Att det är både på insidan och utsidan. Ja, men visst är det lite trevligt med metallic ljusblå vinyl. Om man då betänker att den här soffan kläddes då på en fabrik i USA ungefär när Beatles slog igenom. Då får man ju fatta då att den klarar sig väldigt bra. Det är rätt enastående att hitta en sån här med originalklädseln intakt. Så jag följer ju pladask. Jag hade en Valiant en gång. De går på samma bottenplatta. Jag tyckte det var en fullständigt värdelös bil. Jag hade den i 2 månader och så var jag jätteless. Skillnaden mellan Valianten och den här är att den här har automat och en större 6:a. Och den här går som en dröm. Jag kan leva med den här väldigt lätt. Den går jättefint. Vad ska man säga att det är för blåfärg? En sån turkos på något sätt. Ja, till och med innertaket är ljusblått på den. Eller ljust turkos då, ocean. Och innebelysning kallas för dome light på de här av någon anledning. Jag vet inte varför. Nej, det är en jättebra bil. I Sverige så åkte vi runt fortfarande i 2-takts-Saabar. Och någon PV med B16 och någon duett liksom. Eller folkvagnar, bubblor. Och så kom de här vid sidan av i den vanliga trafiken. Då ska man betänka att det här är en compact. Det här är ju det minsta man köpte i USA på den tiden. Mm. Det var ju en extra bil som frugan hade kanske. Därför är det många rattvarv i de här. De ska vara lätt att styra liksom. Det här är ju ingen racerbil. Navkapslarna kvar. Lite töntiga svenska gummi-stänkskydd där. Typiskt svenskt. Den här sitter jag bra i. Ja. Den kan man köra långt i utan att det är besvärande. Det här är ju duettens antibil liksom. Den är allt som duetten inte är. Den är stor och bekväm istället för stötig och hög liksom. Lågvarvig, högvarvig. Och här har du växelväljaren då. Oavsett vilken växel som ligger i så lägger den i neutralen när du trycker ner parking. Sen är det sån här vanliga kryckan då för handbroms. Och vad använder du den här till då? Den här använder jag för att köpa glass med då och då. Om jag vill köra någonting avslappnande. Anglian är ju superstötig, högvarvig och bråkig på alla sätt. Och man hör bara växellådan där inne när man sitter där. Vill jag komma fram utvilad då tar jag darten. Ja, det är en underbar bil. Det här är min gamla bruksbil. Det är en Saab som har en äldre front. Det här är en 73 egentligen. Men jag tyckte om den här gamla långnosfronten som härstammar från 2-taktstiden. Så då åkte du på en sån. Och med tillhörande framskärmar då, som inte har blinkersöppningar här. Den här har jag haft som bruksbil i 7 år. Jag köpte den för 1500 spänn från början. Och lagade upp den undan för undan. Då. Så det är en skapligt schysst bil. Nu är det dags att laga upp den igen. Nu har den stått i några år. Men det här är 95 va? Ja, Saab 95 heter den. Jag skulle inte vilja sitta bak i den kan jag säga. Men du vet, man har öppningsbara fönster här och det är en otrolig lyx. Kan man sitta här och gunga och kräkas bak. Och så rost på de klassiska ställena ser jag också. Jajamän. Här kan man se hur klädseln ser ut då. När man har lagat sin rost och får montera klädsel. Ja just det, det är typ något galonaktigt. Ja, enklast möjliga egentligen. Och så hade man fötterna här i. Yes. Ja, man får vara sin egen krockzon där. Men sen så kommer ju också bakluckan väldigt nära så att klaustrofobin är nog inte långt borta. Utan det krävs nog att man satte barnen där redan i unga år så att de vande sig vid eländet liksom. Det är inte många 95 kvar idag. Nej,
De rostade ju mycket i den här panelen här. Va? Det här är en boxsektion som liksom samlade regn och rusk. Och då svällde de i den här kanten först. Så rostade de ut här hela vägen. Och de säger att den är rätt svårlagad den här delen då. Återigen, Saabs ingenjörer. Om man jämför med deras närmaste konkurrent Volvo då, i Sverige. Då har Saab gjort en liten osthyvel där luften går in här och så går den ut här. Och då blir det inte samma turbulens bakom. För Volvo stationsvagn, den blir alltid jätteskitig liksom på bakrutan. En Saab, den viskar ju av luften på ett annat sätt. 2 helt olika angreppssätt i uppdraget att skapa en bil liksom. Och jag gillar båda. Alltså har vi en Cortina GT här från 66. Jaha. Jag fick ju tag på den här innan de rusade iväg i pris. Det här är någon gammal racebil som det ryktas att den har gått med Rover V8 då i Stockholmstrakten. Den har också gått till Hudiksvall som den ser ut nu. Men det är flipfront på den här. Det är flipfront på den här. I plåt eller? Nej, det är plastik fantastisk. Och så sitter en liten V6 i den här nu. På 2,6 liter och så är den trimmad och portad och planad och annan kam och en Weber längst upp. Och den här tror vi startar faktiskt. Den har ju en elektrisk bensinpump så man kan liksom pumpa fram bränslet så man slipper stå och tugga så mycket. Så den här brukar starta. Vi testar. Även här är startordningen huvudström. Så man får ström, man slår på tändningen. Man slår på bensinpumpen. Hör man hur den börjar ticka. Lite chock ska den ha. Så pumpar man till en gång. Sen ska det bara vara att trycka på startknappen. Och vi har oljetryck. Lossna luftfiltret. Den ligger löst på bara. Idag skulle man inte bygga om en Cortina GT. De är ju... Oj, de kostar jättemycket pengar de här rackarna nu. Jag köpte den här när jag var 22 så den har varit med ett tag. Vad ska du göra med den här då? Den här har en automatväxellåda som har pajat så att jag ska sticka i den här en 5-växlad manuell och så ska jag leva lycklig alla mina dagar. Jag tänkte. Den här föddes också helvit med svart klädsel. Just GT:n har en superläcker vinylklädsel som är alltså den är så 60-talistisk och den är ganska fint sydd ett fint mönster så att den fanns med röd klädsel. Så här ska klädseln se ut. Så här ser framstolarna ut i en Cortina GT 66. Jag tror att 65 och 66 var det så här. Jag söker såna här i fint skick eller en till ungefär det här skicket så att jag kan använda dem. För att klädslarna finns nytillverkade i England. Utseendemässigt så tycker jag om när de är original. Så att jag kommer att bygga tillbaka den successivt. Och jag har hittat rätt Cortina GT, mittkonsol. Jag har fått i den en ungefär rätt ratt. Jag tror en tillbehörsratt till Cortina. Kromlisterna som bara GT:n hade har jag också hittat. Så att nu kan jag liksom fullborda den här. Jag kör nog hårt med en bil i taget sådär. Men när jag ledsnar då rullar jag in dem lite som i ett hörn. Det är därför det är lite bra för just mig att bo så här så att jag kan spara alla grejer till när jag har lust nästa gång. Men sen det är också jättespännande att kunna återupptäcka sina egna bilar. Man har kört dem ett tag och man är liksom less på de här små knirk och egenheterna, den är en glapp någonstans. Och man fixar en grej i taget men ändå så blir man lite less på dem efter ett tag och behöver de vila. Och det är då folk byter bil liksom. Jag byter också bil, men bara bland mina egna. Nu är det dags att åka Cortina igen, känner jag. För att den har det här råa ljudet. Jag älskar den här bilen. Tror du de har tävlat med den här då, eller? Nej, det är nog rödljusracing. De har nog bara busat omkring på allmän väg med den här, tror jag. Men du hade hittat skärmar och huv då, eller? Nej, det är svårfunnet faktiskt. De delar jag har, de är väldigt rostiga. Så att jag får köra med flipfront ett tag till. Och i takt med att det kommer ut väldigt överrenoverade Cortinor så blir det nästan lite kul att vara tvärsom också. Men den får gärna se lite mer original ut. En grej jag söker efter, de här Lotus Cortina har ju korta stötfångare som bara går in en bit så här. Mm. Medan vanliga standard 1200 Cortinan har ju en lång stötfångare så där. Så jag vill ha de här små snuttarna som sitter här. De kan man beställa från England, det är bara att slanta upp liksom. Nu är Cortina GTs extra mätare. Den här stämmer inte in riktigt, den är från en senare, en Mark 2. Det syns på texten här. Nu vände de den upp och ner, så gjorde man en text på den. De här har nog suttit i från början. Jag samlar på mig lite såna här grejer när det gick att få tag på.
1 av 10 sålda Cortinor i Sverige var en GT. Så att om de var lite ovanliga när de var nya så är de väldigt ovanliga nu. Och du har rätt mycket grejer du. Ja, det har blivit lite för mycket. Det är jättelätt att köpa ju. Men vi hinner tyvärr inte mer idag. Men jag kommer tillbaka för jag hittade ett fantastiskt custombygge där inne. Ja, Som vi ska titta på vid ett senare tillfälle. precis. Vi har ändå gjort en del idag. Smutsiga fingrar. Ja, Lyckosmuts. vi säger så. Det gör vi. På återseende. Hej på det. Hej då.